Idag är det en helt magisk dag. Solen skiner, det är kallt, kanske 7-8 minusgrader. Det biter i kinderna, men solen skiner och det är blå himmel. Och vi är långt ute i skogen i Östergötland. Kom åkande här i mörkret igår. Med facit i hand skulle vi nog inte ha kört in här, för det var en liten väg som blev smalare och smalare och det var långt, flera kilometer rätt in i skogen. Det blev smalare och smalare och det är kuperat och backigt och lite snö på marken som ni ser. Så, men vi kom ju hit. Då borde vi kunna ta oss härifrån också. Imorgon ska det snöa, så jag hade tänkt att vi skulle stå här i helgen, men som sagt, det ska snöa imorgon. Och då blir vi fast. Då kommer vi inte komma härifrån, för det var så pass branta partier. Ingen minns en fegis, säger mamma. Hallå där. Visst är det fint? Verkligen. Nice. Äntligen. Nu säger jag hej då till Peter på en stund. Han ska ut och vandra en bit på Östergötaleden. Jag ska dröja mig kvar här bland de här fantastiska husen och byggnaderna. Och när han kommer tillbaka ska vi göra en eld. Och gissa vad vi ska göra sen. Koka kaffe. Tänk när vi satte fel de där.
Vi har flyttat på oss för att trots att det är så vackert väder, solsken och blå himmel, även om det är minusgrader, så ska det snöa imorgon. Och det var inte läge att stå kvar där med de smala små backiga vägarna. Här har vi stått förut, här vet vi att det är platt. Kommer det mycket snö imorgon så är det ingen problem att ta sig härifrån. Vintertecken är på, både för kylans skull och skydda rutorna från is. Det är så skönt att slippa skrapa fram rutorna. Jag har som tur så jag blev bjuden på kaffe in hos Peter nu. Trevligt! Vi vet hur olika saker och ting kan upplevas beroende på om det är ljust eller mörkt ute. Vi kom ju till det här jättefina stället på kvällen när det var mörkt ute och undrade vad vi hade gett oss in på för äventyr. Att åka därifrån mitt på dagen när solen sken i dagsljus var inga som helst problem. Men hade det kommit mycket snö, då hade vi haft svårt att komma därifrån, så det var rätt beslut att åka. Vädret varierar minst sagt. Vi kom hit i strålande solsken igår och solen värmde. Nu har det börjat snöa. Men så kan det vara tidigt på våren. Det går lite upp och ner. Nu ska vi gå ut på en promenad. Trots att det snöar. På med Apple Watch. Så vi vet hur långt vi går. Härligt uppfriskande väder. Hej då. Gå försiktigt. Hej då. Jag har lite att pyssla med i bilen så jag går tillbaka. Jag har ändå gått några kilometer idag på den här lilla promenaden. Det får räcka. De kommande dagarna ska det blåsa ordentligt. I natt ska det komma vindbyar uppemot 25 sekundmeter. Det är ganska mycket. Vi har ställt oss på en parkering vid en badplats där det inte finns några träd i närheten. Så att vi inte vaknar av något oväntat. Det ska blåsa även imorgon så vi kanske står här ett par dagar. Vi har stått på den här platsen förut. Vi står även lite skyddat ifrån vinden. Så det är ett bra ställe att stå på. Jag sitter här med en kopp te. Och har det varmt och gott i bilen. Ni som följer mig på Instagram vet att jag i veckan gjorde en
linsbytesoperation, eller vad man ska kalla det, på Memira i Linköping. Alltså min trötta, ålderspåverkade lins som gör att jag har sett dåligt på nära håll och på långt håll. Har jag alltså bytt ut till en ny pigg lins som när allting har läkt ordentligt ska göra att jag aldrig mer behöver glasögon. Så att jag har inga glasögon på mig som ni ser. Det funkar redan nu, fast det här var 3 dagar sedan. Så ser jag redan lika bra utan glasögon som jag gjorde med glasögon. Vilket är helt fantastiskt. Vilka ingrepp man kan göra idag. Det tog en halvtimme. Jag var på kliniken totalt 1,5 timme. Jag har varit orolig för det här i så många år. Jag har funderat på det. Jag har varit nyfiken och velat göra det. Men jätterädd för att någon ska pilla på mina ögon. Jag kan säga så här att jag skulle göra om det här vilken dag som helst. Jag gör hellre om det här än går till tandläkaren. Tandläkaren gör ofta lite ont. Det här gjorde inte ont. Så jag har varit orolig helt i onödan. Ifall det är fler där ute som funderar på det här så kan jag varmt rekommendera det här ingreppet. Jag tar ögondroppar 3 gånger om dagen och ska göra det i 3 veckor. Det är egentligen det enda. Jag ska inte pilla med fingrarna i ögonen förstås för att undvika att få infektion. Men hur simpelt som helst. Lätt som en plätt. Det enda som jag känner påverkar mig lite, det är lite jobbigt att läsa på nära håll. Alltså sitta i telefon, titta på datorn. Det känns ungefär som om man är van att ha glasögon och så tar man av sig glasögonen en stund. Då blir man lite trött i ögonen. Ni som har glasögon förstår säkert vad jag menar. Och då ger det liksom en liten trötthetskänsla. Det kommer vara övergående. Så att jag ska på återkontroll om 4 dagar. Alltså en vecka efter ingreppet. Och jag tror att allting kommer vara frid och fröjd. Och jag hade så litet synfel också, så jag var säkert en bra patient att operera på. Hur som helst, jag rekommenderar alla som funderar att gå och göra en undersökning och se om ni överhuvudtaget är möjliga att operera på. Men är ni det, ni behöver inte vara oroliga. Det är så härligt nu när vi kommit in en bit i februari, för att solcellerna har börjat ladda mitt bodelsbatteri. Det är inte mycket, men tillräckligt för att underhålla det lite grann. Just nu håller jag på och laddar min dator. Och jag har även dragit igång min frysbox. Frysboxen har hela vintern stått i ena soffan, alltså förvaringsutrymmet under soffan. Och jag har inte haft frysen på, för att i soffan, under soffan där, så löper ett värmerör från värmepannan. Så att det är varmt i det där förvaringsutrymmet, och jag tror inte att frysen mår så bra. Då får den jobba väldigt, väldigt hårt och dra väldigt mycket ström. Men nu är det så pass ljust ute på dagarna, och just nu så är det lite sol som bryter igenom. Så att jag har frysen på och jag laddar batteriet, och jag har ingen nämnvärd ström som går ut ifrån batteriet. Det är fantastiskt. Nu går vi mot ljusare tider, bokstavligt talat, och allt blir enklare nu. Det är så himla skönt. Jag ska inte säga att vintern är jobbig, den är inte det. Men man får tänka efter lite mer. Hur man placerar sig, hur har vi det med ström. Allt sånt där gör att man får fundera en gång till. Men jag har sagt det förr, jag gillar utmaningen. Jag tycker det är kul. Så jag har till och med sagt till Peter att jag tror vi struntar i att åka utomlands nästa vinter. Det är skönt där hemma. Framförallt om det är såna här barmarksvintrar. Jag har faktiskt inget emot att vara här hemma. Det är härligt att vara ute i skogen och elda
Och man är ensam överallt nästan. Gott om plats, ingen trängsel. Där går min frysbox igång. Så att vi kanske kör en vinter hemma nästa år också. Nu är jag långt i framtiden, jag vet. Men jag kan i alla fall konstatera att jag känner inte längre att jag behöver fly från vintern här hemma. Och i brist på bättre placeringar så har jag ställt frysen på soffan nu. Den andra soffan. För att, som sagt, jag har haft den under ena soffan hela vintern. Inte påslagen. Men under den andra soffan där har jag dieselvärmaren. Så den får inte plats där. Så att nu får den bo här på soffan. Tills jag inte längre behöver använda Truma-värmaren som värmekälla. När det blir tillräckligt milt ute. Alltså vi pratar när vi kommer upp mot 10-15 grader kanske. Då räcker det med att använda dieselvärmaren. Och då kan jag stoppa tillbaks frysboxen nere i den andra soffan. När värmeröret inte avger någon värme. Ja, så jag får hålla på och möblera om lite. Men jag var storhandlare idag. Så nu är frysen full med mat. Så nu behöver vi inte åka och handla på en vecka säkert. Jätteskönt.